Hej på er allesammans! Idag så ska vi köra ett full face med Florence by Mills. Fantastiskt fina lilla förpackningar. Florence by Mills är alltså ett kändismärke ifrån Millie Bobby Brown, som bland annat har en av huvudrollerna i Stranger Things. Hon är med jättemycket annat, men jag tror att det är där många känner igen henne. Och jag har så mycket produkter. Jag har ett full face i alla kategorier, allt sånt som jag tänker att vi ska hoppa in i idag. Så låt oss börja den här videon direkt med att säga välkomna tillbaka till min kanal. Vi ska alltså testa ett full face idag. Jag har testat lite från Florence by Mills tidigare, bland annat då Like a Light Skin Tint. Jag har också testat concealern och så, men jag kommer prata om det när vi kommer till de stegen. Så nu hoppar vi rakt in på lite hudvård, tänker jag. Första saken som vi ska testa, och när det kommer till hudvården, alltså jag kan inte säga jättemycket. Jag skulle ljuga om jag säger att jag kan liksom recensera dem, men jag tänker att vi ska prata om dem, testa om dem, känna lite på konsistensen och så. Det här är Florence by Mills, deras Dreamy Drops Hydrating Serum. Och det ska då alltså vara ett återfuktande serum. Och gud vilken gullig. Alltså jag älskar det här lila. Florence by Mills är ungefär medium dyrt, skulle jag säga. Det är inte jättedyrt, men inte heller jättebilligt. Och är definitivt mer marknadsfört till teens, unga vuxna och så. Men personligen så tilltalar märket mig otroligt mycket. Och jag tror att det finns väldigt mycket. Oj vad lätt det var. Det var så tunt. Det tilltalar mig väldigt mycket. Jag tycker att de är fina förpackningar, roliga koncept, mycket såna här multi-ljusprodukter som är väldigt lätta att använda, liksom så här lågpigmenterade, enkla. Ja men ni fattar. Och I'm very excited. Det jag kan säga om lilla serumet direkt är att den är sjukt lätt på huden. Alltså wow. Så himla tunn. Ska se hur den ser ut. Alltså mycket lyster. Väldigt fint. Jag är väldigt torr. Nu har jag hade en allergisk chock häromdagen när jag spelade in den här. Det är ett litet tag sedan när ni får den här videon. Då har jag efter det, efterdyningarna utav det tyvärr, är att jag har varit väldigt snorig eller slämmig. Och därför, precis när de här hade börjat läka mina såna här runt näsan, så har de kommit tillbaka. Så jag är lite torr och fnösig, men jag mår bra annars. Trevligt serum, känns väldigt återfuktande, fin lyster, väldigt tunn. I like it. Sedan har vi Dreamy Dew Facial Moisturizer. Och den här lilla busen har fått sinnessjukt fina recensioner. Jag älskar de enkla, simpla tuberna. Jag tycker att de är så himla fina. Ja, den är ju givetvis plomberad. Så. Låt oss testa. Jag tar ut lite grann på min lilla hand innan jag skruvar på locket igen. Väldigt, väldigt lätt gelkräm typ. Doftar lite som så här gurkvatten typ. Alltså väldigt, oj gud vad lätt. Den bara försvann ju. Här är ingen superrik och vad ska man säga, superfet kräm. Utan den här är verkligen super, super lätt. Doftar verkligen som gurkvatten liksom. Du vet sådär när man går in på, ett spa eller vet sådär. Ja men du vet, skitsamma, gurkvatten, jag tror att ni fattar konceptet. Otroligt lätt, fin lyster, jag förstår verkligen vad de menar. Det är väldigt stor skillnad på do och glow. Och då tycker ni, vadå, det är inte same same. Det är det faktiskt inte. Do är ju mer, alltså om jag får beskriva då, så är ju do mer av ett återfuktat, plumpat liksom, huden ser fräsch ut. Glow är mer, jag ska förklara det. Det är skillnad på dem, jag vet inte hur jag ska förklara det. Ärligt talat. Men du, jag tycker verkligen att så som min hud ser ut nu, det ser liksom dewy ut. Sjukt fräsch, väldigt plumpat, väldigt återfuktande. Känns bra. Men som sagt, 2 stycken otroligt lätta produkter. So I like that. Jag kommer lägga på lite av deras lip mask också. Det här är deras Hit Snooze Lip Mask. Den kom i en kartong, men kartongen hade gått sönder i frakten, så jag ploppade ut den. A blueberry. Jag stoppar i mitt finger här och säger fuck it. Oj, vad hård den är, kolla. Jag får typ inte upp något. Det är som en gelé. Men gud. Och det här låter jag då sitta medan jag gör mina ögon. Det här luktar typ blåbär eller något annat fruktigt sjukt gott.
väldigt, väldigt rik läppmask. Och så ska ju läppmaskar också vara, tycker jag, ska vara väldigt, väldigt feta och sitta kvar väldigt länge och återfukta. Därav maskdelen liksom. It feels nice. Jag ska se hur den känns när... när den har fått sitta på lite grann. Jag är som sagt väldigt torr här runt näsa och munda. Alltså jag som är så himla torr kommer ju typ att vara det under hela vinterhalvåret. Men extra mycket nu då när jag har snytit mig så mycket igen då. Och det är ju samma sak här. Alltså det blir, ja det blir så när jag är sjuk. De har två stycken under eye patches. En av de här förpackningarna har jag fått och en av de här har jag köpt. Det här är Florence by Mills, deras floating under eye. Och det ska vara deep puffing. Och sen så är det swimming under the eye. Så det ska vara deras återfuktande. Jag kan säga att båda kommer att vara återfuktande. De ena ser ut som små moln. Och de andra ser ut som små flodhästar, tänker jag säga. Det är inte valar. Är ju Millie Bobby Browns grej. Mills. Nu ska vi se här om jag kan visa er dem. Kommer med en sån här liten spatel. Mycket bra för att få upp dem ur förpackningen. Här är det. De här ser ut som valar. Ser ni? Aj, jävlar vad söta. Ska man visa de andra också. Jag tror att jag ska testa valarna idag. Och de här andra då. Ser ut som. Oj, fastnat i locket. Ser ut som små moln. Jävlar vad nice. Okej, jag har hört very good things about these. Alltså väldigt, väldigt bra. Jag älskar ju under eye patches. Alltså for life. Jag tycker det är så jävla nice. Återfuktar så jävla gött. Sitter så jävla fint under makeup. Ja, men du vet, fattar. Där var det inga. Då har jag min lilla applicator. Åh, jag gillar ju att ha den breda sidan inåt. Det finns inget rätt, det finns inget fel. Och gud vad gullig. Men jag vill ha mest av min fukt här inne liksom. Gud. Så söt. Okej. I like that. Tar vi en annan. Det är mycket serum på de här. Och det är ju bra såklart. Så att de återfuktar ordentligt. Men det kan också bli för mycket serum. Gud vad kallar de här. För att. Då glider de omkring. Okej. Det här är de gulligaste eye patches jag någonsin har testat. Kändes väldigt bra. Väldigt, väldigt sagt. De här är hydrogels, alltså det är som en gelégrej. Och det gör ju också att de är ofta väldigt kylande och så. I like it. Vi ska se hur underögonen känns även efter då the eye makeup. Så jag återkommer både till läppmasken och ögonpatchesarna när vi har gjort ögonsminket. Och jag har lite olika saker till ögonsminket. Och jag vet inte riktigt hur jag tänkte när jag liksom bestämde mig för det här. Men jag har två stycken longwear eyeliner. En är lila och en är svart. Och jag har ju såklart en ögonskuggspalett. Jag tror att de bara har en ögonskuggspalett. Som tur för mig så är den färgglad. Det här är Florence by Mills Ubu Eyeshadow Palette. Och den är så söt. Inte den mest praktiska, men den är så gullig. Alltså för det första så har den här typ, det är ju inte holographic, det är väl typ mer iridescent eller? Och sen kommer ut en liten plastgrej, den slänger vi bort. Men kolla här. Alltså den är så gullig. Det här hade ju kunnat vara en mycket, mycket mindre palett. Och det, ja, that's on period. Alltså den hade kunnat vara, man hade kunnat göra den mycket smidigare, mycket mindre. Med det sagt så tycker jag att den är skitgullig. Vad jag såg på hemsidan när jag liksom förberedde inför den här videon och så. Så finns det ingen ögonskuggsbas. Alltså jag tror inte att det gjorde det. Så jag kommer ta min vanliga ögonskuggsbas som jag typ alltid använder. Och det är ju Gloss Gods That Beast. Den är alltid länkad under alla mina videor. Eftersom jag typ alltid använder den. Så jag bara lägger ut den på mitt ögonlock. Och sen så ska vi gå in med ögonskuggorna. Alltså jag tänker ju typ idag att jag måste ha grönt för att jag har ju grönt på kroppen och jag älskar ju grönt. Jag funderar på om jag ska göra grönt, blått. Alltså den är lite så här random. Alltså du kan ju göra mycket, alltså väldigt färgglada looks. Men den är ganska typ så här random. Det finns liksom inte två nyanser bland ihop med sånt. Utan det är liksom pop och color, pop och color, pop och color, pop och color, pop och color. Som inte nödvändigtvis hänger ihop med varandra liksom. Men jag börjar väl med den här gröna, jag kan inte göra något annat. Den här heter, åh gud vad den var pudrig, alltså det gör inte mig någonting. Jag bara, I'm just informing. Den här heter alltså Loved. Jag vet inte riktigt, om jag ska vara ärlig, hur mycket Millie Bobby Brown, säger jag rätt när hon heter så? Millie Bobby Brown väl? Jo, jag gör väl det. Jag vet tyvärr inte jättemycket om henne. Jag vet liksom inte riktigt hur...
ja men ni vet hur, brukar hon ha mycket smink, brukar hon ha mycket färgglad smink. Jag gissar ju att hon brukar hålla på med skönhet en hel del eftersom hon har startat Florence by Mills sedan ganska länge. Och varför gör den här videon nu förresten? Jo, Florence by Mills finns ju numera för övrigt i typ, vad är det, 70 H&M butiker i Sverige. Vi har det på Kicks, vi har det på Lyko, vi har det på så många platser numera. Jag älskar att jag bara gjorde ett Halo Eye utan att tänka mig för. Jag bara, låt oss. Det var det jag kände för idag då. Det är inte den finaste ögonskuggsformulan som jag har sprungit på. Det kan jag inte påstå. För den är lite patchy direkt. Jag tror att den kommer bli ännu mer patchy tyvärr. När jag börjar blända den. Då tar jag bara samma färg. Alltså gud, vad den också är pudrig. Alltså jag har oftast inte så mycket problem med att saker är pudriga. Men ser ni hur mycket den har slagit upp. Kan ju vara bra för er att hålla koll på. Men sen tar jag i alla fall en stor fluffigare pensel. Jag använder ju mina penslar som vanligt ifrån Flair. Och bländar ihop de här uppe. Connectar dem lite. Och bländar kanterna. Ser ni? Ganska fläckig. Skuggorna är inte fula eller svårjobbade direkt. Men de är lite fläckiga. Och det känns som att det bara blir värre ju mer jag jobbar med det. Så jag tror inte att jag kommer lira så många. Alltså jag kommer inte lägga på lager så jättemånga fler matta skuggor ärligt talat. För att jag tror inte att det kommer bli bra. Och tro mig, jag har testat så många ögonskuggor genom åren. Att jag kan säga ganska kvickt när en mattformula inte riktigt är för mig. Nu kan inte jag säga exakt om det kommer vara så för hela paletten. För att det kan bara vara den här skuggan som inte är supertrevlig. Men när jag... Shit vad den... Alltså man använder så mycket för att den slår upp ganska mycket produkt. Så I'm not sure. Alltså jag tror inte. Den här var inte jättebillig paletten heller. Så att spontant så känner jag att det finns mycket bättre skuggor för den här prislappen. Jag har egentligen bara två stycken skimriga alternativ. Det är den här i mitten som heter Beautiful. Ja, den skulle ju vara jättefin till. Eller Heard, som är den här lite mörkare. Alltså det är ju inget... Ja, den där kanske också skulle vara fin. Vill jag gå varmt eller kallt? Jag tror fan att jag går kallt alltså. Men det är ju inga superskuggor. Det ser ju jag direkt. Jag tror att jag kör en kalla som heter Heard. Jag kör ner min... Alltså de är väldigt hårt packade också. Gud, den här plockar typ inte upp någonting. Alltså, såg ni vad jag grävde? Och kolla vad lite den plockade upp. Jag tror jag får köra med fingret. Och se om vi kan få lite... Snacka om att jag får gräva i den här stackars ögonskuggspaletten för att få upp någon typ av pigment. Till och med fingret. Nej. These are not my favorite. Alltså det är ju inte så illa att jag behöver tvätta bort det efter att jag har sminkat mig. Men det är ju inte heller speciellt fint. Och framförallt väldigt jobbiga skimmer och så att jobba med. Jag känner spontant ögonskuggspaletten, inte min grej, inte min grej alls faktiskt. Så den tror jag att vi kan skippa i rekommendationshögen. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska kunna incorporate de här två gel eyeliners. Så jag väntar med dem. Jag slänger i dem här i någon annan typ av testa nytt smink eller något sånt framöver. Men jag känner typ att jag inte pallar, om jag ska vara helt ärlig, att försöka komma på någonting spännande med den. Så jag bara sätter på ett par fransar tror jag, tar bort de här maskerna, tvättar upp, ni fattar. Så ska vi prata om vad jag tyckte om läppmasken, ögonmaskerna och så innan vi gör basen. Jag kan säga det här och nu att jag gillar verkligen ögonmaskerna. De åker rakt i min papperskorg. Alltså de använda givetvis. Alltså de kändes helt fantastiska. Mina underögon känns så återfuktade och så plumpade. I really like them. Läppmasken är lite svårare att säga. Jag vet inte om jag tyckte att den gjorde jättemycket på den här korta stunden. Men... Alltså mina läppar känns ju återfuktade, men jag vet inte om de känns mer återfuktade än ett, du vet, vanligt 35 kronors läppbalsam liksom, eller ett läppsyl liksom. So that's fine, but I don't know, to be honest. Jag tänker att jag säkerligen kommer prata om de här grejerna mer någon annan gång liksom, men nothing super special. Däremot ögonmaskerna kan jag tydligt se en jättefin återfuktad skillnad i huden, vilket också är viktigt. Använder man en produkt som just... Alltså som just en ögonmask så vill man ju få
resultat direkt. Nu ska vi hoppa in i den här då. Den här har jag som sagt testat innan på kanalen. Vi har pratat om den, men det är ett litet tag sedan, så jag tänker att vi kör en liten vanlig recap. Jag har det i två färger. Jag har F010 och L030. Och jag tror att jag kommer blanda ihop dem lite grann. Det här ska vara en väldigt, väldigt enkel, eller en väldigt, väldigt... jag ska testa. Jag tror kanske att den här L030 funkar på mig faktiskt. Det här är en, den här tar vi. Det är en väldigt, väldigt lätt skin tint, men den är lite, lite mattare än vad vi är vana att se skin tints. Jag skulle säga att den ändå har ganska mycket täckning i sig. Man kan både använda fingrarna så här, ser ni, den bländar ut jättefint. Jag gör det först och sen så går jag in med samt då. Men den har liksom, jag tog bara kanske, jag vet inte vad kan det där ha varit, 1,5 pump kanske. Och den, nej men den är superfin. Jag tycker dock att den negativa grejen, jag kom på den nu när jag började blanda ut den, att den oxiderar lite grann. Men det viktigaste med en skin tint tycker jag, nu bara kladdar jag över på den här och använder den här svampen. Det viktigaste tycker jag med en skin tint är att du hittar rätt underton för din hud. Alltså varm eller kall eller neutral. För då kan du komma undan med en sån här lätttäckande produkt så himla länge. Du kan nästan använda samma året runt om du bara gillar ett mer lätttäckande resultat. Vilket också jag verkligen har börjat gilla mer, ska jag säga, sedan jag testade den här sist. Alltså jag använde den fler gånger än den videon, eller vad man ska säga. Men jag älskade inte att den är lite matt. Eller alltså, den har liksom ingen dunderlyster i sig som många skin tints har. Med det sagt så, nu på vintern så gillar jag i regel att se lite mindre dewy, eller lite mer, eller inte mindre lystrig ut. Och den sitter så fint, även på torra fläckar sitter den fint. Den här var nog lite mörk på mig ändå att se. För att svagn, jag ska bara dra ner den ordentligt så att det inte blir några streck. Nej men den är jättefin, men som sagt den är lite mattare än den traditionella skin tinten liksom. Och det är ju någonting, det är en marknadsandel som jag tror faktiskt att jättemånga utav er kommer att tycka om. För den är inte någonstans matt, men den är mattare. Den ser verkligen ut som hud. Och den är superfin, den sitter också jättefint under dagen, vet jag. Så jag tror att många av er kommer att tycka om lilla skin tinten ifrån Florence by Mills väldigt, väldigt mycket. Och som sagt, den är otroligt lätt i täckningen, men den går också att bygga upp och få upp till den typen, ja men typ en medium täckande produkt eller så. Samma sak med concealern. Det här tycker jag är, den heter alltså See You Never, och den har en sån här liten, ni vet, metallapplikator som jag, vad just den här färgen var. Det här var färgen F005. Den ska vi inte bara använda, ska jag säga. Jag ska bara ta ut lite av den här. Vi ska använda den andra också som jag hade. Så jävla svårt med färger tycker jag så här när man går över till vintern. Jag vet att det inte är många av er. Jag har också F015. Den ligger lite här, lite på nosen och lite här. Och då givetvis lite under ögonen. Och vad jag skulle säga, jo, den här är också väldigt lätt. Man behöver ganska lite, för det är liksom inte tänkt att täcka piss mycket. Väldigt lätt att blända. Men den här, jag gillar skin tinten mer än vad jag gillar concealern. Och varför då? Jo, men jag tycker inte concealern är något superspeciellt. Alltså den är inte dålig, absolut inte. Den sitter fint på mig, den bländar ut fint. Alltså ni ser ju hur lätt den bländade. Och det är ju för att den är så himla lätttäckande. Och den är supertrevlig på så många sätt. Men jag tycker inte att det är någonting superspeciellt. Jag upplever också att jag blir lite torr över dagen. Alltså, nu är ju jag väldigt torr. Jag vet att det är himla tjat igen, men jag tycker det är väldigt viktigt att komma ihåg och säga det. Att jag är väldigt torr. Saker ser torrt ut på mig. Och jag liksom, that's fine. Alltså typ som nu när jag har torrfläckar, de syns, de kommer att synas. Who cares? Jag lovar att inte någon som kommer titta på dig och bara, oh damn, hon är torr runt näsan. Alltså jag har då aldrig tänkt så om en annan person. Och jag är ganska säker på att folk inte tänker så om mig alltså. Jag måste få bort den här lilla luggen. Jag har inte borstat ut mina lockar än, som ni kanske förstår. Utan de är bara lockade på plats. Nej men, superfin concealer, superfin skin tint. Det är lätt
vad heter det, lätttäckande produkter som sitter fint hela dagen. De är otroligt lätta att jobba med, både med fingrar och svamp och borste. Och nej men alltså de är härliga. Älskar de, är mina nya favoriter. Nej men det är det faktiskt inte. Och är det okej då? Det är väl klart att det är. Alltså jag älskar inte allt jag testar, men det finns jättemycket smink som är jättebra. Så I don't know man, I like it but I don't love it. Och ni ser ju, min hud ser ljuvlig ut, så det är definitivt inte något fel på den, eller vad man ska säga. Jag har två stycken krämprodukter innan vi går över till puder och bronzer. Och först och främst så är det deras Cheat Me Later Cream Blush. Och jag har den här i två färger. En av de här färgerna köpte jag faktiskt när jag var i Amsterdam i våras och har liksom inte kommit till. Jag har den i Zen Zeta och Real Ray. Och jag har väl öppnat de här någon gång för att se hur färgerna ser ut, men det har ju som sagt inte blivit av, men jag tyckte det var lite kul att göra en sån här video nu. Oh, kolla den här som heter Real Ray. My goodness. Och sen den som heter Zen C. Jag tror att jag ska använda Zen C idag. För att det kommer matcha sminket och det allra bäst. Men de här är också omåttligt populära. Jag vet att de är otroligt... Oh. Jävlar vilken fin. De är väldigt balmiga, väldigt lätta tydligen att jobba med. Jag tar svampen, duttar en gång bara. Oj. Oj! Alltså wow. Om ni undrar varför jag hela tiden tittar ut genom mitt fönster. Alltså det snöar så mycket ute när jag spelar in den här videon. Det är ju som sagt ett litet tag sedan, så jag vet inte om det har fortsatt snöa under tiden som när den här videon kommer ut, men... Wow, det är så mycket snö, det är så vackert. Alltså det här råset, my goodness, kolla bara. Den blandar ut så jävla fin. Och det är verkligen mer av ett balm. Alltså, inte flytande, inte liksom så, utan konsistensen är som en läckglansig pott liksom. Och ni förstår, kolla mina kinder, okej. Millie Bobby Brown did this. Jag kommer behöva köpa alla dessa färger omedelbums. Det här är... Okej, nu ska jag säga någonting ut igen. Ni vet, jag slänger inte med det här lätt. Jag tror att det här är en av de finaste råsen. Nu ska de ju givetvis ploga utanför då. Det här är en av de finaste råsen som jag har testat i alla fall i år. Kanske någonsin. Jag vet inte när jag använde ett blush som var så lätt att blända ut och göra fint. Sist. You did this. Little Florence by Mills, I love you. Okej, very exciting. Jag har också deras self-reflecting highlighter. Och den här pratade vi om. Jag var på ett event, ni vet tidningen DC Beauty. De har ett expo, en eller två gånger om året. Som är alltså en mässa för verken. Och Florence by Mills hade inte riktigt släppts då. Alltså nu pratar vi det här stora släppet, du vet, på Kix. Alla H&M-butiker och så. När vi var på det här eventet. Men då i alla fall Robin, som är en fantastisk människa, som jobbar på Scandinavian Cosmetics, som är deras distributör. Hej Robin, I love you. Vi pratar om den här ganska mycket. Och folk älskar den här. Det här är i alla fall self love. Och jag vet inte varför jag var tvungen att berätta om Robin. Men alla borde veta. Alla borde veta vem Robin är. För att han är fabulös. Så jag tar upp den här lite. Sen är jag för mig, jag vet inte om det var Robin på det eventet som sa det, eller om det var några av mina vänner. Jag vet att Brow Felicia, my friend, jag vet att hon har testat en hel del Florence by Mills. Men jag jobbar upp det lite värme här. Och sen, jobbar jag med fingrarna. Och det här är också en sån här balmig. Åh! Det här är dewy. Förstår ni skillnaden när jag säger do och inte glow, förstår ni? Oh my goodness. Okej, jag var så skeptisk. Jag älskar ju inte highlighter sticks. Jag ska bara gå över kanterna med den så här. Jag älskar ju inte highlighter sticks. För att jag brukar tycka att de är så svårjobbade. Men den här är så, jag vet inte om ni ser hur mitt finger glider på den. Alltså den är verkligen, den är nästan lite oljig liksom. På bästa möjliga sätt. Okej, okay, I got myself a new highlighter blush tree, eller jag kan inte ens prata. I got myself a new favorite. Kolla den här. Ja, yeah, I'm speechless. I am
speechless. Okej, self love, krämblushet. Fuck yeah, det här är what it's all about alltså. Okej, så taggad. Alltså jag hade tänkt att pudra min hud, men jag tror fan att jag tänker skippa det. Det här i alla fall, de har ett Florence by Mills Your Matte Mattifying Setting Powder. Men alltså jag är så torr, jag skiter för det här. Jag lägger den i min lilla testarlåda tillsammans med de här eyelinerna och kanske testar när det är lite varmare igen. Men alltså jag vill bara se ut så här, jag vill inte matta ner det här, så jag skiter fan i den. Däremot så ska vi ha lite puderbronzer. För att jag tror inte att de hade ett kräm, en krämbronzer, vilket jag hoppas att de kommer skaffa då, för det här var ju nice. Det här är deras Out of This World. Alltså world, inte world. Oh, gud, jag är dålig på att uttala engelska ord. Alltså det är inte world som jorden, utan world som snurrelull. Marbled bronzer i alla fall. Åh, något klia här. Låt oss öppna den här. Alltså jag älskar det lila, fan. Om jag någonsin skulle starta ett skönhetsmärke, alltså då skulle jag också ha pasteller. Vilken jävla grej, hörni. Okej, det här är alltså Florence by Mills då Cool Tones bronzer. Åh, jag hatar när det är sån här små jävla, ni vet, klisterblobs. Lim. I'ma kill it now. Alltså jag använder typ inte, puderbronset längre, jag har helt tappat över till kräm, jag är besatt. Men det här är en av mina mest använda bronserborstar genom tiderna. Det här är Kikos nummer 7. Och jag har pratat om den massor på kanalen. Det är någonting med den här som bara kliar min hjärna. Låt oss se hur den här bronsen är. Du vet, den här bara ligger här perfekt, ni vet. Längs min lilla känd, eller lilla och lilla, men ni fattar. Lilla guppet här. Slår alltid av lite. Speciellt nu då när jag inte har satt min bas någonting. Uff. Beautiful bronzer. Alltså superfin. Ni känner mig vid det här laget. Spelar ingen roll om det är kräm eller om det är puder. Det ska alltid, jag måste upp här lite i min hår, i mitt hårfäste, så att det inte blir som en vit linje. Men jag går alltid över med en svamp. Det spelar liksom ingen roll längre. Mina jävla kinder är dödliga. I cannot. Ljuvliga produkter. Ljuvlig bronzer. Men de här två. They got my back. Jag har ju såklart en setting spray. Eller en face mist. Det här är Zero Chill Face Mist i Rose. Eller Rosé. I don't know. Men alltså kolla vad snygg. Är den så snygg? Den är så snygg. Det står att den är för all skin types. Jag vill se ingredienslistan där. Det är inte så många ingredienser i den som direkt ska sätta sminket. Så det är mer en återfuktande typ face mist. Men vi kör den som en setting spray. Fin mist. Mycket ros ska jag säga. Sjukt fin grej. I must say. Really nice. Okej, jag har flera stycken läppprodukter. Jag har en Velvet Liquid Lipstick, jag har ett tinted lip balm och ett lip oil. Jag tror att ni fattar att jag är sugen på lip oilen, men jag vill se hur det här liquid lipsticket ser ut. Alltså, du vet, jag är ingen liquid lipstick kind of girl. Jag gillar liksom typ inte det. Det finns några som jag gärna använder. Jag har en hel hög som jag gärna använder, men det är verkligen for special occasions. Alltså, jag tycker inte det är bekvämt. Jag tycker, men vilken jävla färg. Den här färgen hade matchat så jävla snyggt också till det här. Men jag ville testa lip oilen. Men jag tror att jag lirar den här då som heter Oh Whale Tinted Lip Balm med lip. Oh my goodness, kolla. Det är en liten val här nere. Oh, that is cute. Det här är i alla fall guava och litchi. Det här är alltså guava och litchi och whale tinted lip balm med en liten val här nere. Nej, jag dör, jag orkar inte med mig själv. Det här var så fint, ska vi. Alltså jag vill ha bara det här, shit vad bekvämt också. Men jag vill ju så gärna testa läppoljan. Jag vill se om det är mer av en. Finns det en färg eller? Lip oil, nej, lip oilen är som den är. Jag måste lägga lite över. Okej. Nej. Den här är precis som en olja ska vara. Det är en olja.
Den är lätt. Den är tunn. Super glossy. Okej. Jag kan säga det. Alltså ser ni hur tunn den är i förpackningen? Jag tror kanske att ni gör det om jag håller för lite här bakom mig. Som så ser ni hur den rinner eller? Det är precis så en olja ska vara. Om en läppolja är mer, ni vet, så här gooey, långdragen, lalala, då är det ju typ mer av ett läppglans liksom. Och det är ju olja som är grejen. Om ni fattar. Okej, okay, very, very excited. Alltså sjukt, sjukt trevlig. All right, so much. Låt mig bara borsta ut lockarna då. Så snabbar vi upp och rullar ihop den här videon helt enkelt. Där är jag ju då färdig med Florence by Mills testet. Och oh my goodness. Alltså, jag tror att vi har två ganska solklara vinnare. Men jag skulle även vilja lägga in läppgrejerna. Läppoljan känns magnifik. Läppbalsamet var så fint, så återfuktande. Highlighten och rouget är något av det finaste jag har testat. Punkt, jävlar vad fina. Vad är den stora döden? Alltså det är lätt ögonskuggan. Alltså den är inte, som ni ser, jag tycker att den ser fin ut. Den ser okej ut, men det är liksom ingenting speciellt. Och ärligt talat, skimrarna under all kritik. Resten, bra liksom. Älskar ögonskuggs, eller jag vet inte, ögonmaskerna. De tror jag att jag kommer använda så himla mycket mer verkligen. Så jag får bara säga att det här var absolut ett lyckat test av Florence by Mills. Och vill ni se mig testa mer så gör jag det. De har ett ganska stort sortiment och jag är definitivt skittaggad på att de numera finns i butik. Jag älskar när saker är lättillgängligt. Som sagt, jag tror att de sa att det finns typ 70 H&M butiker. Det finns på Kicks, det finns på Lyko. Det finns på säkerligen massor av andra ställen. Om ni är sugna på lite Florence by Mills. Så tack för att ni kikade idag. Jag har länkat allting här nedanför givetvis. Om ni är sugna på någonting. Så syns vi igen snart.